Idag på måndagen var första dagen på höstlovet eller kulturlovet om man så vill. Och som brukligt där finns det en hel del gratis aktiviteter för barn och ungdomar att sysselsätta sig med eller prova på. Traditionsenligt är det kultur och fritid i Köping som tillsammans med föreningslivet satt samman ett brett lovprogram. Ja, det är ett gediget program som vi har kunnat sätta ihop i år. Och bland annat med att föreningslivet är väldigt aktiva och deltar och bidrar med massa aktiviteter. Så att det finns mycket, allt från att spela fotboll, basket, luftgevärsskytte, gå på teater, konserter och så vidare och så vidare. Det här har man ju jordens chans att gå ut och testa på någonting som man kanske känt att det här är jag lite nyfiken på. Och då tänker jag att höstlovet och de aktiviteter som erbjuds där är ju liksom en möjlighet att vara med på och testa. Ja, programmet är som sagt digert. Och något som är mycket populärt, då kanske främst bland tjejerna, är aktiviteterna vid ridskolan i Erikslund. Under veckan, måndag till fredag mellan klockan 17:30 är det hästis. Det är egentligen fritids fast i stallet. Och här finns möjlighet att få ägna sig åt olika stallsysslor och förstås även pyssla om hästarna. Antalet platser är begränsat. Kontakta Köpings ridklubb för mer information. På onsdag förmiddag anordnas stallhäng som även det omfattar stallsysslor och hästmys. Och på fredag erbjuds också prova på ridning. Men det finns så mycket mer under veckan. Ja, jag tänker att vi har gratis bowling både måndag och fredag. Det finns fortfarande platser kvar. Går att ringa hit till oss på 25678 och boka platser. Vi har Rickard Söderberg kommer hit imorgon klockan 6 i Karlbergsskolans studiehall och kör en konsert. Men varmt välkommen att komma och lyssna på honom. Det är också unga arrangörer som är och arrangerar det. Och på fredag har vi den här stora gruppen tjuvjakt som kommer. Det är från äldre ungdomarna då, från 15 år, i Folkets hus. Så det blir en konsert då med lite kafé och grejer. Andra highlights är förstås den populära och traditionella höstbarken. Fotbollsturneringen från årskurs 4 upp till gymnasiet som äger rum i Karlbergshallen. Och i Kabbehallen spelas ju som bekant också basket på absolut högsta elitnivå. I veckan väntar dubbla hemmamatcher för Köping Stars i basketligan. Södertälje Kings på onsdag och regerande svenska mästarna Norrköping Dolphins på lördag. Vill du gå på någon av matcherna, anmäl då ditt intresse till fritidsgården Kuggen. Observera att antal biljetter är begränsat. Och apropå basket så finns det självklart möjlighet att prova den populära sporten i Ulvehallen mellan klockan 10 och 12 måndag till torsdag. Hur ska man då få grepp över alla dessa aktiviteter? Då kan man gå in på coping.se och så finns det en tydligt där på första sidan. Trycka på höstlov, kulturlov står det. Så trycker man där och får man ett för varje dag ett program. Vad som händer dag för dag. Förutom ett engagerat föreningsliv så kan kommunerna i landet ansöka om medel från Socialstyrelsen för att berika loven för barn och ungdomar. Syftet med det statliga bidraget är att stödja landets kommuner att utveckla och genomföra aktiviteter som ger stimulans och personlig utveckling under andra lov än sommarlovet. Alla kommuner i Sverige har ju fått en möjlighet att rekrytera ut pengar ifrån staten till att liksom göra de här loverna lite mer både lustfyllda och möjlighet för alla att delta i, ska man säga, så det ska vara gratis aktiviteter. Det har ju också gjort att vi har kunnat bjuda på mera aktiviteter som är gratis såklart. Och det är ju fantastiskt. Bidraget till gratis lovaktiviteter riktar sig till barn och ungdomar mellan 6 och 15 år. Och ett av kriterierna för att kunna få bidrag är att alla barn ska behandlas lika vad gäller tillgång och deltagande. Oavsett funktionshinder, kön, ursprung eller socionomisk bakgrund. Naturligtvis ska ju pengarna gå till den åldersgruppen så som det är sagt, och det kommer vi redovisa. Sen skjuter naturligtvis kommunen till, som vi alltid gör på lov, med aktiviteter så att alla får ta del av aktiviteter, såklart.